Ja, kallar det pliktkänsla. Jag tror att jag kan göra skillnad. Jag tror att jag har den politiska bredd erfarenhet som behövs. Jag tror att jag kan erbjuda ett tydligt ledarskap och det behöver Moderaterna. Och mot den bakgrunden har jag sagt att skulle då valberedningen vara intresserad av att föreslå mig så kommer jag att säga ja och stå till deras förfogande. Sen om det finns någon realism i det har jag ingen uppfattning om. Det är nu nästan exakt 10 år sedan han avgick med buller och bång från posten som försvarsminister i protest mot nedskärningar inom försvaret. När han nu lanserar sig själv som partiledarkandidat så gör han det onekligen med betydligt mindre bister min. På Facebook skriver han att han verkligen inte ger beskedet för att politiken saknar överviktiga vita män i 60-årsåldern. Och man får en känsla av att en del av orsaken snarare är att försöka få fler kandidater att kliva fram, inte bara tyst avvakta. Ja, det rör väl om lite i grytan. Kanske har det goda med sig att det bidrar till att öppna upp processen. Att fler kandidater kommer ut på banan och berättar att de står till förfogande och vad de vill. Jag menar, valberedningen måste ju få föra sina överläggningar enskilt, men det är väl ändå rimligt att man vet vilka är de kandidater som diskuteras och vad vill dessa kandidater, vad står de för? Mikael Odenberg pekar ut integrationen som den viktigaste frågan inför valet och han kan tänka sig att samarbeta över blockgränserna om det skulle bli nödvändigt. Kanske med Socialdemokraterna men inte med Sverigedemokraterna. Nej, jag kan inte tänka mig att bygga en regeringsutövning på Sverigedemokraterna. Och det beror både på deras historia och på deras politik. Har Mikael Odenberg någon chans? Nej, vad jag förstår när jag pratar med källor i Moderaterna så är stödet bland aktiva moderater ganska obefintligt. Han är populär bland journalister, det är alla som kritiserar det egna partiet och han är också populär bland många väljare. Men han har ju suttit på läktaren och kritiserat Moderaterna under ganska många år och som vi hörde så är han för en koalition med Socialdemokraterna. Det tror jag inte gynnar honom. Men vi får väl se när nomineringarna börjar falla in nu. Det är hittills bara ett länsförbund som har sagt sitt och de vill ha Ulf Kristersson.